Idag börjar Moderaternas stämma i Norrköping och grunden läggs för den politik partiet ska locka väljare med i ett läge där opinionssiffrorna är de lägsta sedan 2010. Rätt många väljare verkar ju vilja göra slut med moderatledaren Fredrik Reinfeldt som för övrigt 10-årsjubilerar som partiledare nästa vecka. Vi ska prata om Moderaterna och vi ska prata om Fredrik Reinfeldt med Per Schlingmar som har varit i himla massa olika funktioner inom Moderaterna. Och Tommy Möller, professor i statsvetenskap, välkommen. Ja, Moderaterna samlas alltså till någonting idag som jag tror det kallades faktiskt för arbetsstämma. Är det arbetslinjen där också? Jag tror att det är. Nej, jag tror att det är så här, varannan gång är det en så kallad partistämma. Då väljer man hela partistyrelsen, alltså vilka som ska leda. Och vartannat år tror jag en arbetsstämma. Då väljer man eventuellt om man vill de som ska, om någon har slutat. Alltså. Hur mår då det parti som samlas i Norrköping idag, Tommy Möller? Du vet förmodligen Per Schlingmar ännu bättre än vad jag gör, men jag vet ju så mycket om partier generellt att de mår alltid dåligt, mer eller mindre, när de har opinionssvårigheter. Och det har Moderaterna nu. För det som händer när man har opinionsmotvind är ju att förtroendevalda och kandidater så småningom i det val som kommer att vara, de börjar räkna. Vad händer med mitt mandat och vad händer med vår majoritet? Och då blir det en oro och en stress. Men varför tycker väljarna att Moderaterna går åt fel håll? Alltså, på ett sätt är det ju inte konstigt, nu låter jag kanske som Per Schlingmar skulle göra om han fick den frågan, men efter 7 års regerande så finns det ju alltid en sorts trötthet med den sittande regeringen. Man brukar ju säga att det är en klyscha, men många klyschor är sanna de facto. Att det är aldrig oppositionen som vinner val utan det är regeringar som förlorar val. Det är en sanning med viss modifikation, men det är klart att vi ser ju att även regeringar som det går ganska bra för ibland förlorar regeringsmakten på grund av det här att man vill ha förändring. Det behöver inte finnas misslyckad politik. Så det spelar ingen roll vad man gör? Ja, det kan det väl göra. Alltså jag skulle inte säga att det är avgjort vem som är. Men, och det är klart att en möjlighet, eller möjligheten för regeringen som det ser ut nu, det är också att så det är inte bara så enkelt att oppositionen vinner val, utan oppositionen måste ju vara trovärdig. Och där tror jag man från Moderaternas sida nu gör bedömning att det är regeringsfrågan som ska stå i fokus. För där upplever man att man har ett förtroendekapital. För det kretsar ju också kring det här med ekonomin och vem som har mest förtroende kring den frågan. Nu har du nämnt Per Schlingmar så många gånger så måste Per få säga någonting själv. Vad säger du om Moderaternas tillstånd? Nej, men jag tror att det är så här att man kan ju antingen när man är i ett sånt här läge, jag kommer ihåg när jag var partisekreterare så låg vi tror jag 20% under och jag tror att Sören Holmberg sa att den här regeringen var rökt. Men det visade sig inte vara så sen. Man kan ju antingen se det som att, som Tommy säger, man blir lite uppgiven. Eller så ser man det som en utmaning. Och jag tror att det är det senare, i alla fall när det gäller ledningen. Men sen är det klart att hur det står till i hela partiet, det är ju, kan inte jag eller någon överblicka egentligen. Men jag känner att det finns liksom, det finns det här när man ligger under, en vilja att faktiskt komma tillbaka, en vilja att arbeta sig tillbaka. Och det är nog det man får göra. Men du, det talas ju ändå en del om interna konflikter. Mm. Det talas om, det är många som har lämnat partikansliet och kritiken mot Kent Persson som är med, din gamla roll faktiskt som partisekreterare har blivit allt mer offentlig. Ligger det någonting i det där? Det är ju svårt att säga, men det är klart att jag tycker att bara det faktum att det finns kritik gör att man ska ta det på stort allvar. Jag skulle vilja vända på det egentligen, därför att det som har hänt Moderaterna är att det har gått från ett ganska litet parti till att bli ett mycket större och bredare parti. Och det man ibland kallar för kritik, det är ju egentligen en väldigt hälsosam diskussion. Jag ser i flera tidningar idag att det finns den här kritiken om att Moderaterna måste satsa mer på välfärden och så vidare. Man kan också se det som en väldigt hälsosam intern diskussion där alla inte liksom bara ställer sig upp och säger ja till allting, utan där man har liksom en öppen diskussion. Så att kritik tror jag är ett begrepp som är lite knepigt, men det är klart att det finns mycket diskussioner och viljor och kanske lite oro då för hur Moderaterna ska utvecklas. Mm. Men när en nyckelperson ifrågasätts så mycket liksom utanför partiet, så tydligt och så högljutt, vad betyder det? Det är ju jobbigt för den personen. Det är ju ett pris man ofta betalar när man går in i den här typen av roller, att det blir väldigt offentligt, man blir väldigt granskad och det är väldigt krävande. Samtidigt är det så också, ska man säga, att det är bara det när man gör saker och ting som man ofta blir utsatt för kritik. Så att på ett sätt så är det ett positivt kvitto. Men jag tror att det är väldigt tufft och risken är att det blir demoraliserande. Mm. Men du, om regeringen ska vinna valet, då måste man också vinna 1000 röster
varje dag i princip. Mm. Hur gör man en sån sak? Men det tror jag är, det är fullt möjligt. Jag tror att utmaningen är, det är som Tommy sa, att Moderaterna och Alliansen måste erbjuda människor förnyelse utan att man behöver byta regering. Det är det som är det tuffa här. Alltså man har suttit 8 år vid makten, det är en enormt lång tid. Men du måste ändå förmå ha energi framåt, ha samhällskritik och ha liksom ett politiskt program som är förnyelseinriktat. Och den där energin beskyller man ju ofta Reinfeldt för att sakna just nu. Nu beskrev han sig själv som en stridshingst häromdagen. Men personifierar han det? Tycker du att det är det han signalerar också, Tommy Möller? Han var ju väldigt offensiv i den senaste partiledardebatten. Och, nej, men det är klart, när det blir valkampanj så då är han säkert en kampanjpolitiker, skulle jag tro. Men låt mig bara ta fasta på det här också, att det vore ju direkt ohälsosamt om det inte finns en intern kritik. Men den handlar inte bara om opinionsproblemet, utan det finns också en osäkerhet om den politiska kursen. Och här är väl du lite medskyldig. Idén med de här nya moderaterna var ju att man ska ju opinionsanpassa. Det är några komponenter där som är intressanta i det här sammanhanget. Man ska lyssna väldigt mycket in på vad människor tycker. Och det är ju sympatiskt, och då jobbar man väldigt professionellt med det. Sen ska man då anpassa sig till opinionen. Och du skrev ju i en bok för några år sedan att en politiker som inte följer opinionen är dömd att misslyckas. Och här någonstans tror jag ligger problemet, för att det har ju varit en grundlinje i Moderaternas omläggning att inte prata så mycket ideologiska termer, utan att vara fullfjädrade pragmatiker. Och det tror jag, det är för sig ganska bra, för att väljarna uppskattar pragmatiker. Mm. Partiaktivisterna tycker om ideologi. Mm. Och det partiaktivisterna nu efterlyser, det är, vart är vi på väg? Mm. Så att det har man, det är prislappen för den här nya linjen med pragmatism. Mm. Per Schlingmann, nu som sagt 10-årsjubileum för Fredrik Reinfeldt som partiledare. Jag menar, hur väl känner väljarna honom? Vad är det viktigaste han har gjort under detta decennium för Moderaterna? Ja, alltså jag tror att det viktigaste han har gjort är att han har genomfört reformer som har förändrat Sverige. Jag skulle säga att hela bildandet av Allians för Sverige har förändrat hela den politiska spelplanen. Och jag tror att nu är väldigt mycket den stora utmaningen, därför att jag tror att vinner Alliansen och Moderaterna nästa val, då tror jag man i grunden har förändrat den svenska politiska spelplanen, vilket kommer få ganska stora konsekvenser framöver. Mm. Nu ser det ju just nu ut som väljarna inte vill belöna Fredrik Reinfeldt. Alltså, har han blivit tillräckligt folklig, Tommy Möller, under alla sina år som partiledare? Det är 10 år nästa vecka. Känner vi honom bättre än vi gjorde för ett decennium sedan? Ja, det är klart vi gör. Sen vet jag inte vad du exakt menar med folklig. Jag tror att det är klokt av politiker att spela med de kort man har och inte försöka förställa. Så det är nog Reinfeldts grundlinje, att han försöker inte att framstå som allt för... jag vet inte vad du menar med folklig. Men han är väldigt försiktig och en utpräglad riskminimerare. Och därför blir ju varje litet feltramp som häromdagen så dramatiskt i medierna. Mm. Per Schlingmann, väldigt kort här till slut. Vad är det viktigaste på stämman som startar idag? Jag tror att det är två saker. Det ena är själva politikens innehåll. Därför att det kommer sen ligga till grund för hur Moderaterna förhandlar med de andra allianspartierna och faktiskt möter väljarna med. Det andra tror jag, det är hur kommer framförallt media och andra uppleva Moderaterna? Är det energi framåt? Är det liksom positiva tongångar? Så att jag tror att just den här, hur människor uppträder, känslor kommer spela roll. Och det märks väldigt mycket i mediekommentarerna. För att det är liksom en diskussion om... Moderaterna på uppgång, nedgång, vad är läget? Så att de två delarna tror jag. Kommer att bevaka detta noga de kommande dagarna.